tillställning. Välkommen, varsågod och sitt. Äntligen är du här. Det är inte första gången. Ja, det är första gången du är här hos mig. Är det sant? Ja, det är faktiskt helt sant. Det känns som att jag sitter i den här stolen. Nej, ja, när vi repeterar. Robin har varit bortrest. Alltså, du måste förstå att vi svenskar har inte sett dig i princip på ett år. Det känns som att du har varit på badsemester eller någonting sånt. Men det har jag inte riktigt. Nej, jag vet. Vad är det du har gjort? Du har varit ute och gjort reklam för din platta. Jag har gjort promotion som det kallas i USA. Okej. De sista 10 månaderna. All right. Så jag har varit lite i England och Europa också, men mest i USA jobbat där. Och det är den här gamla, Do you really den fortfarande? Ja. Plattan? Ja. 3 år gammal är det nu. Ja, den är det. Och ändå är du ute och ger järnet och promotar den. Ja. Du, vi har fått loss från någon av dina managers lite så här hemmavideos. Alltså där vi har filmat, de har filmat dig när du har varit där borta och gjort det. Vi tittar på det, så kan du berätta lite vad vi ser. Okej. Här på de här. Det här är i... Jag kommer inte ens ihåg vilken stad det var. Det här verkar vara Z100, New York. Ja, det är en radio... Eller det är inte New York, men det är någonstans på östkusten. Det är en sån här radiostation som har en konsert. Men där är det konsert? Ja, precis. Ja. Men det är liksom inte med ett band och sådär. Nu är vi i New York. Åh, vad härligt. Det var faktiskt jättemysigt. Var det på ett tak? Ja, det är en födelsedagsfest till en kompis till mig. Jaha. Ehm, Och det är du där i poolen? Nej. Nej, jag är en skivaffär och gör signar CDs och där utanför alla fiskar. Oj, det här är reklam. Ja. Och här är en till konsert. Men där får du sjunga också. Ja, det är fint. Fast det är inget band. Det är liksom det som är lite tråkigt. Man vill ha liksom, Här är min födelsedagsfest igen. Vad är din pojkvän där? Nej. Det är min lillebror. Jaha, förlåt. Jag visste faktiskt inte att de skulle komma. Min mamma och min lillebror kom helt sådär oväntat. Ja. Hey, my name is Alan. I come from HMV. Han är nog chef där. We are the world's best record store. I have a question for Robin, the lovely Robin. And my question is, Scarby Canola, Melon Bruce. Han har ingen aning om vad jag snackar om. Alright, I'm gonna tell you what it means. Okay. It means, do you want to fuck between your breasts? Han var lite Och förvånad. de människorna skämdes alltså så mycket så de skickade mig blommor typ i en vecka. Så här. Så kan man inte vara sådär oförskämd. Nej. Och mellan brösten. Men jag tyckte det var roligt. Så här ser jag ut idag. Med världens snyggaste kvinna i kameran. Och det är i Sverige? Ja, båda. Så här gör vi. Helt perfekt. Det är helt perfekt. Värsta stjärnan i rullen. Ja, men vad härligt. Det såg nästan härligast ut hemma i Sverige. Det är härligast i Sverige. Så är det alltid. Det tror jag är nog den största grejen med att jag varit borta hemifrån så mycket. Att man förstår mer om Sverige och man kan uppskatta det och kanske också se de dåliga sidorna på ett helt annat sätt. Och Dåliga sidorna med Sverige? Ja. Som vad till exempel? Nej, men förut kanske man tyckte det var jättetråkigt i Stockholm och gud, det händer ingenting och det är inga fester och alla människor känner man ju och för det är så himla litet och bla bla bla. Sen när man kommer tillbaka så tycker man det är jätteskönt att vara på Fårö där det inte finns någon. Ja, okej. Och det. Att det är lite lugnare då. Men när man tittar på de här andra bilderna när du är ute och signerar skivor och spelningar och sådär. Du är ju en riktig stjärna verkligen. Ja. Känner du det så också? Nej, faktiskt inte Inte? alls. Men det är rätt kul i USA för där är det så här, man ska vara så himla starig. Och om man inte vill åka limousin så är man typ knäpp. Ja, jag har förstått det. Alltså skivbolaget ber dig vara lite Absolut. diva. Ja, de blir lite så här, de tycker inte sura men de tycker man är lite konstig när man inte riktigt tycker att den där grejen är så himla kul. Ja. Ja. Men du är dig själv fortfarande? Jag hoppas det. Ja. Men du har inte blivit odräglig sådär? Det skulle man kunna tänka sig. Ja. Det är faktiskt, alltså, det är jättemånga som är det. När man får träffa folk som man kanske bara har läst om tidigare och så är det ganska många som är ganska knäppa faktiskt. Jag tänkte på det, du har ju faktiskt ett väldigt bra namn. Robin, det är ett väldigt bra namn att gå ut i vida världen. Tänk om jag hade hetat Gertrud eller Gunilla. Det hade varit lite jobbigt. Men här är Gunilla. Ja, precis. Men, Skulle du kunna tänka dig att byta namn då för den sakens skull? Gunilla. Gunilla. Gunilla is here. Så Rut eller något. Nej, men jag vet inte. Jag har faktiskt inte riktigt tänkt på det. Men jag tycker Robin är skönt. Det är väl bara jag för det. Okej. Du, vår nästa gäst som kommer komma så småningom, Linda Lampenius som spelar fiol. Hon väcker ut sig i Playboy för att sälja fler skivor. Ja. Skulle du kunna tänka dig att gå så långt? Aldrig. Inte? Men jag tycker däremot inte att hon är en dum människa för att hon gjorde det. Men det är bara någonting som jag känner att jag inte
skulle vilja göra. Jag har faktiskt fått erbjudanden 2 gånger det från sant? Playboy att göra detta. Och det är, Är det väldigt sant? mycket. Lilla Robin? Ja. Ja, bra att du Lilla sa. jag. Nej, Ja. men det är faktiskt väldigt mycket pengar det rör sig om. Ja, men hur mycket då? Otroligt mycket pengar. Hur mycket då? Ja, minst $1 miljon i alla fall. Är det sant? Mm. Ta det. Ja, men så glöm. Ja, men så glöm. Ja, nej, men det är klart att man är så här, oj, så mycket pengar. Fast jag känner inte riktigt att jag behöver göra det. Men Mm. om man vill göra det däremot, om man känner sig bekväm med sig själv, så har jag faktiskt ingenting emot Men det. du började lite i andra ändan. Det breakade ju din karriär först. Ja. Och sen, då behöver du kanske inte göra det. Men Nej, hon börjar i exakt. Playboy-ändan. Sen när jag blir kanske så här 50 och värsta hängbrösten och allting och Då får kommer du. erbjudanden, då kommer jag säkert göra det. Men nu känner jag mig lite så här. Men du blev utsedd till Sveriges näst sexigaste kvinna. Var det så, hade du blivit etta tror du om du hade velat? För man måste posera naken för att bli etta, tror jag. Jag vet inte hur De ringde tänker. inte och frågade? Nej, jag vet faktiskt inte hur de betygsätter den. Nej, jag undrar. Jag hoppas att det är liksom inte bara så här fysiska grejer, utan att de kan faktiskt betygsätta den själv också. Jag är hellre sexigare i själen än i kroppen liksom. Nej, jag vet, jag bryr mig faktiskt inte. Jag tycker det är ganska ointressant om jag är sexig eller inte, faktiskt. Cool. Ja, men det är proffsigt. Det är bra. Det kommer du ha igen i längden, tror jag. Du, vad har du gjort med alla miljonerna? Ja, jag har faktiskt köpt ett landställe. Har du gjort det? Är det det vi såg på Fårö, eller? Nej, jag önskar att det var på Fårö, men det är jättesvårt att hitta hus där. Ja. Men det kanske blir det i framtiden. Just nu har jag köpt ett landställe precis utanför Stockholm. Gjorde du det själv? Titta på klippte ut annons, åkte ut och tittade? Ja. Eller var det någon i ditt management? Nej. Jo, det var faktiskt din studiokille som fixade det. Just det. Det var så här en kompis till min pappa Okej. som skulle sälja sitt landställe. Och det är ett jättefint hus. Vad roligt att du gör någonting kul för pengar. Hur mycket pengar är det du tjänar? Vet du det? Det tänker jag inte berätta. Nej, det det står behöver väl i vi. Aftonbladet eller något så här i slutet av jag året. får ni får kolla i Aftonbladet om ni vill veta vad Robin. Du, vad säger din pojkvän om att du tjänar mer pengar än han? Det är faktiskt en jättebra fråga. Det väcker massa konstiga känslor hos både mig och honom att man typ inte, kanske är så himla jämställda egentligen. Nej, för du skulle kunna säga så här, du vi drar till Thailand över helgen. Ja, Och så har du råd och han kan haka på. Han kan inte säga det, det är som en kul överraskning. exakt. Och det är lite jobbigt ibland. Och det tycker jag är faktiskt helt naturligt. Och han får gärna vara lite så här, Ja, svartsjuk. lite svartsjuk, det har han aldrig varit. Men lite så här, kanske lite, känna att det är lite jobbigt liksom. Och det skulle jag också tycka. Det är bara lite kanske mer accepterat i samhället att mannen är den som tjänar mer pengar. Men tyvärr. han är faktiskt väldigt cool med det. Han har aldrig satt mig i en jobbsituation eller tagit mig för mina pengar. Eller sådär. Brukar du ge honom pengar? Här har du en säck. Ja, här. Nu har du varit duktig. Nu får du Ja, just det. Nej, Tack. absolut inte. Absolut inte. Inte? Nej. Nej. Han har inte fått en spänn. Jo, men gud. Ser du, det är verkligen en känslig fråga. För att nu vet inte jag riktigt vad jag ska säga. Nej. Jag vet att Du han behöver sitter och inte svara tittar på det. Nej, men det är så här. Pengar är jobbigt. Det är bara Ja. jobb. Jag tycker inte det Ja, är jag kul. håller med dig. Ja. Men det är kul ju att du får pengar och inte behöver betala pengar Det är för att jättetrevligt, sjunga. absolut. Det är bättre. Du har varit borta så länge från Sverige. Vi har någonting ibland som vi brukar köra som heter reality check. Där vi frågade Gunde Svan till exempel om han visste vilka Wu-Tang Clan var till exempel. Och Det han visste han vad- väl inte. Nej, han visste inte Nej. det. Du hade ju vetat det, eller hur? Ja, fast Men- du kommer ju inte fråga mig. Nej, vi kommer göra en omvänd reality check på det, Okej. tänkte vi. Alltså, men vi ska kolla hur mycket du vet om Sverige. Eftersom du har varit borta ett år så tänkte jag kolla lite grejer som har hänt i Sverige på sistone. Så du, Gertrud Gunilla, kommer få höra ett par ord och så ska du associera Okej. till... vad säger du om jag säger Robinson-Åsa? Nej, men det var det här tv-programmet. Ja, precis. Ja, okej. Åsa var väl hon som inte vann, för det var en kille. Just det, ja men då hänger du med. Var inte han den sköna gubben heller? Nej, nej, Kent. Alla var garvar. Jag Ja, tyckte nej, men du har sett det. var Ja. asskön. Ja, du har sett Ja. det. Har ni tänkt på en sak? Om Robin hade varit med så hade hon hetat Robinson-Robin. Ja, Det hade varit... jävligt bra. Okej, nytt namn här. Johanna Sällström. Hon fick en... Simma. Ja, nej. Nej, Hon okej. simmar under ytan heter filmen faktiskt. Hon är skådespelerska. Hon fick en Guldbagge. Jobbigt. Sånt där ska jag veta. Vad säger du om jag säger ZTV? De har väl lagt ner sig och flyttat till London? Eller Ja, vad? kommer jag göra alldeles strax. Tråkigt. Vad är det här då? Red Dream. Har ingen aning. GBs nya glass. Aha! Ja, det tror Har jag. de tagit bort Piggelin?
Jag vet inte, har det? Nej, bra. De har För inte jag tagit hörde bort det. pickering. Nej, det var lakritsburk kanske. Jag vet inte, det var något sånt här. De gör så att de byter lite då och då. Och så är det alltid en liten folkstorm och så får den komma tillbaka. Ja, precis. Men det jag tycker Piggelin är ju den bästa. Det är din favorit? Ja, verkligen. Det kostar bara 4 kronor också, skitbra. Nej Robin, den kostar mer än så. Inte nog med att hon tjänar mycket pengar, hon har ingen koll på vad saker som kostar. Okej. Okej, sista namnet här då. Carina Rydberg. Har ingen aning. Ingen aning. Ska du kunna gissa? Carina Rydberg. Det är en tjej. Lite såhär sosse-tjej kanske. Ja, är hon känd för något annat? Är hon musiker, skådis, författare? Ja, författare Ja, kanske. bra. Det är hon precis. Hon Ja. skriver en bok där hon utlämnar en massa kända människor i Stockholm. Och skriver. Inte något om mig. Inte om dig och inte om mig. Okej, vad bra. Du, det är ganska bra ju. Ja. Du kommer inte kunna säga meningen. Till det där kommer Carina Rydberg med en Red Dream. Det vet inte. Kommer jag inte kunna. Du, Fattar inte vad du får allting på. Ah. vi ska avsluta programmet och säsongen lite grann också med att leka arga leken. Det här har du också missat. Det hade kunnat vara en grej här faktiskt, arga leken. Och så hade du sagt nej, jag har ingen aning. Ja, men det är ju Man ska du titta- berättade ju för mig innan vad arga leken var. Ja, nu har jag berättat. Ja. Och då visste inte Robin Nej, vad, jag visste vad arga leken är, alltså, fast jag visste inte att den att, vi gjorde det kallades igen. Att man gjorde en sån pundig sak i det här programmet. Nej, men det kan jag mycket väl tänka mig att ni gör, för det är Okej. ju så himla... Nej, jag fattar bara. Okej. Nej, men det är så här... Jag visste inte att det kallades för arga leken. Nej. Har du redan börjat? Nej, verkligen inte. Ska du dra instruktionerna eller ska du låta mig göra det? Man tittar på varandra först, den som börjar skratta har förlorat. Gud vad jag kommer... Ja. Du kommer åka dit så det visslar om det. Är du med? Robin. Ja. Får man göra miner och sånt Man här? får inte säga ett ord, men miner får man göra lite. Och du får inte Om ta jag på. skulle göra värsta minen, blir jag diskvalificerad då? Nej. Carl Bildt gjorde nästan det. Får jag använda händerna? Ja, utan att röra mig. Du får Okej, göra men jag- värsta minen så. Okej, jag Nu får bara- är det inga mer instruktioner, utan nu börjar. Arga leken Robin börjar nu. Där är Robin! Tack för att du kom. Robin!